Hört wen? Con unos andos de losita. ¿Cómo es? Frutecito. ¿Va? Frutecito, ¿no? ¿Qué me? Har ni sett videon ifrån då vi var tälta sist? Sist? Ja, då vi var där borta vid sjön och fotade ett roll. Men en gång fick jag en skogafisk. Ja. Nej, en gång har vi kollat på vad det är. Jo, jag minns inte. Jo. Ja. Men, åh! Har du ingen myggmedel att ta på det? Har du med myggmedel? Ja. Det är svidon och så vansinnigt. Nej, den är med också. Vi ska ju åka skak, så jag vill inte ha på med det. Men det kanske är på nästa ställe också. Och jag som har samlat ved åt er. Jag har bott inne i den där stugan. Nej. Jajamän. Inte bott kanske, men sovit det. Sovit det. Kan jag ha den med där? Sitter om Adam, det var en hel svärm runt den. Jag vill gå hit dig. Jag vill gå hit dig. Hur vet du vad jag heter? Ja, men det har farfar talat om. Vad heter? Molly heter du. Men jag vet inte vad han heter. Tyst du? Eller han Zacke. Ja, det svarta vet jag. Zacke. Ja. Lite av. Vad är det för något? Juice. Juice? Nej. Mina, du heter det här. Jaha. Det är bra. Jag vet inte. Nej, jag vet inte. Jag har aldrig sett en sån där flaska. Nej, inte jag heller. Jag har stått den i Ica. Har du köpt den på Ica? Ja. Hittar ni någon Pokémon här då? Nej, det är inga Pokémon här. Det vill se. I Boden springer de omkring och letar Pokémon. De är alldeles... Men du, den upp och ner. Den är upp och ner. Upp och ner? Det är ingen. Ska man jaga den där då? Den kan gå. Den där då, så ska du gå efter den. Där. Den, visst är den Pokémon det där? Nej, det är jag. Är det du? Ja. Ja, ja skillnad. Ja, dessa barn. Ja. Sluta då innan det smäller. Men det här är inte gott.
Vad ska jag sätta det här då? Hon får vara hemma hos min son. Får inte följa när vi får på sådana äventyr. Hon är för liten. Att hon varit större då hade hon fått följa. Nej. Wow. Va? För den var ju söt. Är det den? Ja, det är jag. Det är den åtta. Innan hon har den. Vad har du där då? Ja, den var ju söt. Men den är svag. Är den svag? Jo, mor är så här. Den är inte skitstark. Den är en sajersår. En sajersår. Jag har tagit ut det. Bombing. Ta en punktering. Rör på det. Fiskeplats. Världens sämsta fiskeplats. Det är absolut. Kom igen, kämpa på. Nu går vi till bilen, sen går vi och käkar varmkorv. Men vad står? Hem. Vilken älv är? Älven. Var det där vad vi sa först? Vi får se. Aldrig mer den här älven. Älven har gjort sitt. Ja. Jag är ändå då hit. Tänk att jag körde ur bilen ända fram. Hur gammal är du? Ja, det måste vara jävligt. 20 har han sagt. Ja. Are you ready? No fish. Fish on. Nej. Ja, gå iväg då. Det här är vad? Eller jag vet inte om det här är vad? Jag kan inte förstå, ni åker ut i skogen och ska fiska och sitter ni bara pilla med den där grejen. Det är ganska vanligt bland barnen. Det är inte bara barnen. Det var ju fota Adam va? Det var väl fota man ser yngre människor komma ut och gå. Ja, i Boden också. Går de med telefon så här. Och så drar de hus eller barnvagnen och så ser de inte hur ungen gör i barnvagnen. Ja, Adam, den tog Molly först. Då måste jag få gecki. Ja. Den där är ju gecki. Ät den här! In i tuta! Från tjava! Får jag se korven? Tjum! Du vill fota allt i mat! Ska inte ni äta något? Denna fät är en tjock korv! Vad? Jag äter i macket. Men vill du ha korv och grilla? Nej men... Nej men kör vi upp någon brasa för en korv inte ge dig. Ja men då skiter vi det. Ska vi inte göra brasa heller? Va? Nej. Stannar vi någon korvkiosk? Sätt den på. Korvkioskar finns inte här i närhet. Har du senap med dig? Ja. Kan jag få det? Ja, det ligger i bagage. Eller i baksätet i kylväskan i en plastpåse. En oöppnad senapstub till och med, för jag tänkte att det är gott. Vågar ni lämna korven där? Tänk om det kommer någon hund och äter upp den.
Jag gav bägge hundarna en hel frukostkorv där borta där jag parkerade. Jaha. Ja, då behöver de inte mat. Vad mycket mat du har. Tre kassar. Det är kläder till barn. Han kan ju stå upp och ska tälta i 50 veckor. Ja, vilken tur vi inte tog tält med. Varför det? Hon släpade ner till ängen. Ja. Det fina stället. Vadå? Hitta! Nu är det bil. Ser du han? Ja. Solen lyser genom träden i skogen. En. Men den då jag gick den. Jag var inte helt. Och doktorn då, det är den här. En liten. Nästan en liten.